en mustasch är ju helt kaputt för fan. Då får du ju avbraken. Avbraken? Han ser inte klok ut. Men en mustasch? This is en arisk mustasch. Nej, this is arisk mustasch. Det där ser ju för fan ut som könshåret på en herrelös hund. Ja, det var ju lustigt sen ni har sagt det. Det ser ut som du har trillat in I röven med lite lim på läppen bara och dratt tillbaka så det fastnar. Det här är en arisk mustasch. Man får ju skämmas för det. Det ser inte klokt ut. This is an arisk mustasch. This is how it... This is a sehr gut mustasch. Ska du börja bölen nu plötsligt också? This is... Ska du bölen till mutter? Är du en liten bölen? Deine mustasch... Deine mustasch är... Din mustasch, du får ta bort den. Den ser inte klok ut, säger jag. Visst, det är tack. Thank you.